Nu till Iran där ekonomin är i fritt fall efter att USA lämnat det internationella kärnenergiavtalet och återinfört sanktioner mot landet. Många iranier försöker nu skydda sina besparingar genom att köpa guld. Vårt Mellanöstern-team rapporterar från Iran. Teherans guldbutiker ligger i den världsberömda, över tusenåriga marknaden. Men det är de senaste världshändelserna som får priserna här inne att rusa. مردم نمیدونن چی پیش میاد. این خیلی بده. بعد اکثر درآمدها کم شده، هزینه‌ها بیشتر شده. برای همین مردم خیلی نگرانن نظر من. طلا رو به عنوان سرمایه همه تو ذهنشون هست. مخبرانی فخفه خوبم میزنم که یه خاطره خوب برات بشه. حمید و فرزانه har kommit för att välja vigselringar, men de tvekar inför priserna. Varje dag faller nu värdet på den iranska valutan och USA:s nyinförda sanktioner känns direkt i människors vardag. Håller fick man varmt med siasat i خارجی میشه. همون فرجام و افیتی و اینا. والا چه بدونیم دیگه؟ این تقصیر همش تقصیر آمریکاست. Sen USA i våras drog sig ur det internationella kärnenergiavtalet har den iranska valutan tappat mer än halva sitt värde. Och även fattiga iranier försöker nu säkra sina besparingar genom att köpa guld. Kärnenergiavtalet sågs som en livlina för Iran. Genom att förbinda sig att inte utveckla kärnvapen skulle landets ekonomi öppnas upp. Men efter att USA:s president Donald Trump beslutat sig för att lämna avtalet och hotar straffa länder som handlar med Iran är många av de utländska företag som börjat flockas här nu redan på väg bort. Bara خودرو ماشین. قیمتا خیلی افزایش پیدا کرده. قدرت خرید اومده پایین. Känslan av osäkerhet här i Teheran är stark och Farsane säger att bröllopet får bli det enklast möjliga, precis som många andra bröllop i Iran just nu. Stina Blomgren är nu med oss direkt från Teheran. Ja, Stina, hur är stämningen bland dem ni träffat? Ja, många människor som vi träffar här i Teheran, de säger till oss att de är oroliga för framtiden. Och vi har också träffat flera personer som säger att det redan nu är brist på vissa matvaror och mediciner. Vi träffade till exempel en pappa som hade varit runt på ett 30-tal olika apotek för att leta efter mjölkpulver till sin 5 månader gamla dotter. Och människor vet inte riktigt hur långt det här kommer att gå. Om några veckor genomförs en ny våg av sanktioner från USA som har en påverkan på människors vardag här. EU säger ju att man vill rädda kärnenergiavtalet. Hur ser möjligheterna ut för det? EU hävdar att kärnenergiavtalet har gjort världen säkrare eftersom det hindrar Iran från att utveckla kärnvapen och därför så vill man underlätta för europeiska företag att fortsätta handla med Iran. Men frågan är om det överhuvudtaget är möjligt utan att de ska drabbas av amerikanska straffaktioner. Och vi ser när vi är här nu i Teheran att ett stort antal internationella företag redan har lämnat Iran sedan i somras. Och ett exempel är svenska Volvo lastvagnar som har packat ihop sin verksamhet här och lämnat på grund av USA-sanktioner. Tack Stina, med oss direkt från Teheran.